vanligt så är det skitkorkat att vara ute och simma ensam. Nästan lika korkat som att krypa i grottor själv. Det är en massa klippor och skit. Det är en massa kråk så jag ser vart jag simmar. Det är kul att simma in i en klippa. Jag vill inte simma för långt ut. Det är faktiskt skitkorkat. Då simmar jag ensam. Jag måste simma långsamt så jag inte slår sönder mig. Vad jävla klippor. Aj, det är fan också. Om jag hade en cyklop kunde jag liksom ha lite koll på hur långt ut jag simmar. Tvärs över som en delfin. Hoppas att vi inte drunknar. Det skulle ju vara förargligt. Så jävla korkat.
Oh, jävlar! Fuck you! Ska jag... Är det en fiskmås som ska ta liv då? Inte unga utfling. Oj, här kan jag nästan känna lite botten. Det ligger en fågel som ligger och flyttar i handen. Jag vågar inte simma, kolla, jag ser ingenting.
jävla... Vilken sten. Ska jag göra ut utsidan av den här eller vad? Snabbt. Inte så farligt kallt i alla fall. Det är bra. En stor kyrkan. Aj, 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 jävla skimp. Kolla. Gigantisk fack. Mina stora ovanför. Jag har strandat. Ingen botten, men stora här klippar.
next bus. Hur jävla lång är den här ån egentligen? Jag trodde vi var klara med varandra. Jag vill ha simfötter också. Det går så jävla långsamt. Och det är inte bra när mitt hår blir blött, för det blir så, jag har så mycket hår så det blir så jävla tungt. Svårt att hålla upp huvudet. Och det är ganska viktigt när man simmar. Att
och håller upp huvudet. Det är stenjävlar igen. Kolla, vad är det ute på den här? Någon stengrej? Eller järngrej nu? Kan vi stiga ut och titta? Thank you.
Jamen var inte för det. Kolla, här är ju bron också. Järnvägsbro. Trolls där. Det är så gott. Fin bro tycker jag. Oj, där nere har vattnet kallt. Ska vi se om kameran kan filma under vattnet?
en blå med verkligen. Det är en blå man. Jag ska definitivt köpa cyklop, snorkel och simfötter. Eventuellt att jag ska försöka skaffa en vän också. Så jag kan inte behöva drunkna alldeles ensam. Det är farligt att rädda personer som håller på att drunkna för övrigt. För de liksom har panik och de bryr sig inte. Lätt att de hakar på och trycker ner den under vattnet. Det är faktiskt många som har dött, oj, när de har försökt rädda någon som drunknar. Så drunknar båda istället. Kanske är det lika bra att jag simmar ensam. Oj, det står still då. Okej. Hej, grabbar. Ah, skönt. Kliar mot magen. Tom. Jag är tåg. Tut. Nej, hur låter det? Tut. Nej, jag är så duktig på hemma tåg. Men jag är duktig på att gå på räls. Inte för att jag har jättebra balansin, men... Det är superbra, men... Aj, satan, nu hade barg också. Aj. Jag hade barg i foten då. Ja, kom igen. Gud, fucking ser jag lite grann. Tänk om det kommer en dressin. Jag skulle vilja ta mig badbyxorna, de är lite kalla. Jag skulle vilja ta mig badbyxorna och gå naken. Då kanske det kommer en dressin. Att jag inte dog, att jag inte drunkna. Det är ganska lätt hänt faktiskt. Får en kallsup eller något så får man ner vatten i lungorna. Oj, har man inte luft i lungorna så blir man inte så bra. Så får man kallsup och så får man panik. Och så bottnar man inte, det är lätt hänt. Och när man får panik då är det inte alltid man tänker så jävla smart. Inte så jävla lätt att hålla sig lugn. Jag vet, det var någon... Jag vet inte, har jag sett det här eller har jag hört det? Jag vet inte. Men i alla fall, det var någon som hällde tändväska på sig och tände på. Liksom, som en cool grej. Och de stod ju på en brygga. Tanken var ju då att han skulle hoppa ner i vattnet efter att han tände på. Men han fick panik. Och sprang in på land istället. Det var ju inte helt smart tänkt. Men som sagt, får man panik, då är det inte alltid man tänker sig vara smart. Och jag kommer inte ihåg hur det blev, om han dog eller om det bara var... Han fick väldigt allvarliga brännskador. Ah, kom igen, håll balansen. Det borde nästan vara lättare att hålla balansen. Jag menar med fötterna här, om man har skor. Jag tänkte, jag har inte så bra balans. Jag sitter mest. Sitter framför datorn. Spelar mina tv-spel. Nej! Ditt jävla idiot. Datorspel.
lager, bryter och skjuter och bygger. Det är så mycket roligt man kan göra på datorn. Men inte i sommar. I sommar, den här sommaren måste du vara ute lite grann också. Inte sitta inne hela dagarna som du alltid har gjort tidigare. Nej, men nu har du cyklat. Nej, nu har du ut och simmat. Det var ju bra. Får jag ett bonuspoäng då. Så roligt, delfin. Men ganska riskfyllt. Har det varit det? Ja, bästa risken av livet. Ja, det var det värt. Det var det värt. 5 kronor var det värt. En liten ask med en liten soask. Helt enkelt så. En liten sån där godisask med små röda sojor. Försvinner mot ett helvete för grön. Det är en solmask. Nu går det som på räls. Ja, det är så finurlig. Det är säkert ingen någonsin tidigare i historien som har dragit det skämtet. Och för att förklara vad det roliga var, så det roliga är då att det är ett uttryck. Det här, det går på räls, vilket betyder att det liksom går ganska bra och går framåt och sådär. Men just nu så går jag ju på en räls dessutom. Då blir det liksom, det är det som är roligt, satans fucken. Fuck. Det är för det är roligt, för att det är liksom både ett uttryck och en verklighet. Om sanning, kom igen! Det är så jävla... Visste ni att tar man någon sån här gammal gubbe från Västerlandet, eller vad det heter, från Sverige eller något sånt, och ställer honom på ett ben, då är det inte så lätt för honom att stå på ett ben. Och ska han blunda dessutom, då är det väldigt få gamla gubbar som klarar av att stå på ett ben. Men går man till Papua Nya Guinea och tar en djungelgubbe som har gått runt på fötterna hela sitt liv, jag menar utan skor, han kan minsann stå på ben och sova nästan. Det har liksom att göra med om man tränar balansen. Kom igen då. Tränar man balansen så är det liksom lättare att hålla balansen. Än om man inte tränar balansen. Faktiskt. Det har jag sett på en sån här dokumentärfilm. Hej. Kom igen. Vart är jag? Oh, kom igen! Patetiskt. Hur svårt är det liksom? Det finns ju folk som går på lina för 17. Nu ska vi stanna och försöka titta oss omkring utan att ramla. Kom igen. Så där är han liksom. Järnvägen har liksom spärrat av sjön, så det har blivit en liten äcklig insjö också. Jag tror inte det är så bra genomströmning i den insjön. Eller har de lagt ett? Finns det en jävla skit? Oh, den syntes inte. Det var ingen som såg! Inte det heller. Alla blunda. Det är faktiskt en delfin. Då är det inte så lätt att gå på land. Speciellt inte på räls. Va? Vad är detta? Hur ska jag göra nu? Antagligen ramlar jag mig. Oj. Jag sa det där. Tung prick. Var det här? Jag är fortfarande här. Oj. Här lutar Elsa lite. Nej, mina badbyxor är kalla och våta. Jag känner ett lilla Linus. Liten Linus, känner jag. Liten Linus är lite kall, känner jag.
igen. Ja, vi tar det här spåret istället. Så har jag perfekt uttal på fucken. Fucken är nämligen ett engelskt ord som betyder knulla. Fucken fuck kan man säga. Om man blir riktigt överraskad eller upphetsad på något sätt. Om man har någon slags känslomässig reaktion av ett slag. Då kan man säga fucken fuck. Fuck the fuck. Fucking shit. Nej, inte fucking shit. Ingenting. Inte knulla shit. Det är inte bra. Inte bra. Nej, nej, nej. Jag simmade ganska långt. Gjorde jag inte det? Jag kan också simma långt. Stor steg. Ja, blod. Blod. Kom igen, du är ju patetisk. Står du på bryggan och tittar? Stå still. Nej, jag ser det. Där står mina skor. Där står mina skor. Här börjar jag min simkarriär. Det här är ett smultron också. Aj, aj. Smultron till mig. Jag har inte riktigt klart. Hur kan det inte vara klart? Det är sommar. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Åh, det blir ju inte skönare för att jag säger aj, aj, aj. Min fot från att jag ska bli still. Så. Ska vi simma hela vägen igen? Nej, det ska vi inte. Men nu. Jag är hundrat. Det är faktiskt ingen å som jag sa, det är en älv. Hur som helst, hur ska jag? Springa iväg så att jag inte bränner mig. Jag är inte så värmevan. Nej, vad ska jag säga? Solvan.